Hej, jag heter Mats Gabrielsson. Jag var en av de 50 i världen som var med och skapade den här marknaden. Men då ska jag berätta lite först om min bakgrund, för jag är ingen tekniker egentligen. Jag var sämst i skolan när jag gick ut ur nian. Jag var absolut sämst, så jag kom inte in på något gymnasium. Sen så läste jag på någonting, en brevskola som heter Hermods, det finns inte längre, och tog gymnasieexamen för att sedan gå på Handelshögskolan. Mina första jobb, då kom jag i kontakt med data. Men data är ju inte vad data är idag. Och detta var egentligen innan jag gick på Handelshögskolan. Utan det var hålkortsbehandling. Det var jättestora datorer, lika stora som det här rummet i princip, som hade kanske 1 eller 2K internminne. Och så hade man jättestora hårddiskar, så här stora hårddiskar, och de kanske var på 1 miljon tecken. Och så swappar man fram och tillbaka. Och man använde det framförallt för sortering och beräkningar. När jag gick på Handelshögskolan så hade man en gammal IBM 1130 där. Så jag lärde mig, och i utbildningen ingick att man skulle lära sig att programmera Fortran. Men jag gjorde faktiskt mitt examensarbete inom data och systemering. Så när jag kom ut från Handelshögskolan så var jag extremt unik. Dels hade jag ju då en civilekonomexamen, men sen kunde jag programmera. Men jag kan garantera att alla som sitter här inne skulle kunna det 10 gånger bättre än vad jag kunde det då. Men jag var unik. Och jag var med och gjorde attacksystemet för systematiserade attacksystemet för flygvapnet. Och jag var rådgivare åt styrelsen i Nokia. Och detta som en skitunge, då var jag 27 år. 26 och 27 år. Och jag fattar inte att jag fick det. Jag lät växa en mustasch för att jag skulle se äldre ut. Men jag var konsult ett antal år och öppnade en egen konsultbyrå. Och sedan kom ett par killar som jag hade jobbat med och sa att deras bolag hade problem. Och det var tyskdäkt. Och det slutade med att jag köpte Datatronic. Och det hette egentligen Deal Datensystem Datatronic AB. Och sen tog vi ju naturligtvis bort det där deal-datensystemet och kortade ner namnet till Datatronic. Och man höll på med den tidens minidatorer. 4K internminne och så sådana här stora diskar. Och då var de uppe väl i 5 miljoner tecken om diskarna. Vad hände sen? Jo, jag åkte ner på ett jobb. Jag fick det var Nokia. Staffan Simberg på Nokia som bad mig göra en utredning huruvida de skulle gå in i databiten genom att skriva ett avtal med DataPoint. Och det var ett key to disk system, alltså datainsamling. Och då åkte jag till Hannovermässan och så gick jag runt. Och då upptäckte jag någonting. Den stora revolutionen. Det fanns 3 företag där som hade någonting ingen annan hade. Men jag tror inte, och marknaden förstod inte detta riktigt ändå. Det var Tandy Corporation, alltså Radio Shack, som hade sin. Och det var Apple som hade sin. Och det var Commodore som hade sin. Och jag ska visa lite grann bilder från detta sen. Men det fina med det var att
ingen av de här förstod egentligen vad det var frågan om. Så jag åkte tillbaka hem och skrev rapporten som skulle gå till Nokias styrelse. Och i den skrev jag, nej, ni ska inte jobba med Datapoint. Ni ska sätta igång med någonting som heter mikroprocessorer. För det har kommit nya mikroprocessorer på 8 bitar. Förut hade man ju då i kalkylatorer bara haft 4 bitars mikroprocessorer. Och en mikroprocessor i det här fallet, den har du 8 bitars, då kan du adressera 64, får du 64 adresser, och innan hade du 4 bitar och då kunde du bara adressera 16 bitar och de hade de i kalkylatorer. Så kom jag in i detta. Plötsligt var jag då vd på det här bolaget, Datatronic. Jag hade gjort den här utredningen innan. Och då kom en kille som heter Jan Bergkrans till mig. Han hade agenturen för Commodore och han hade också agenturen för Radio Shack. Och för Commodore, han sålde väskor. Och så sålde han kalkylatorer, Commodores kalkylatorer, snorbilliga kalkylatorer, tryckte marknaden, för det var egentligen Commodores filosofi. Och då sa han, frågan, är du intresserad av det här med Commodore? Ja, det kan vara så där lite intressant. Ja, det är så att mitt bolag kommer gå konkurs. Det här är i september, slutet av september. Mitt bolag kommer gå konkurs och du kan få köpa Commodore-agenturen. Ja, så vad ska du ha? Nej, du får betala vad jag betalt för de här maskinerna. Och han hade 50 stycken pettar. Och det var de här allra första pettarna med lite tangentbord och så en liten bandspelare på. Och naturligtvis så var de inte till 220, utan man hade ju då en trafo som man fick sätta på. Vi åkte på flyttsöndagen. Vi kom överens att jag köpte ut dem och sen så skulle han få en viss procent på våran försäljning i 1 eller 2 år framåt. Och det hela gick av stapeln så att på flyttsöndagen, alltså man flyttar ju, det är ju 1 oktober som man tillträdde nya hyreskontrakt. Då åkte vi dit för att hämta ut dem, men vi kunde inte få tag i en lastbil. Men då stod det, var det någon annan som flyttade, och så gick vi in i hans lager och hämtade vanliga tv-spel. Sån där som man spelade tennis med, som vi gav lastbilschauffören, och så körde han över lagret till vårat. Vad jag inte visste då var att Jannik, han hade gjort sin bedömning att Tandy var en bättre, det var en bättre agentur, Tandy eller Radio Shacks. Så han hade satt upp ett sidobolag och startat upp den businessen. Så han trodde att jag var en sucker. Och jag var väl en sucker i det här ögonblicket. Men det var Jan Bergkrans, och jag är mycket glad att jag fick möjligheten av honom. Vad gjorde vi nu? Alla andra som höll på med Apple och Tandy och Commodore, de började utveckla spelprogram, inga nyttighetsprogram. Men vi tog beslutet direkt att sätta igång. Det är min äldsta dotter som jag har knät. Detta är 1979, januari, februari 1979. Ja, det är februari 1979, hon är alldeles nyfödd. Och jag sitter faktiskt och programmerar här
på Commodores eller Pattens Basic-interpretator och gör ett bokföringsprogram. Bredvid där ser ni en skrivmaskin. Det var egentligen de enda skrivarna som fanns på den tiden. Vi tog elektriska skrivmaskiner, byggde om dem och så satte vi på det på IEEE-interfacet. Det var ett HP-interface som du kunde prata fram och tillbaka med. Och det var det, faktum var att det här var den bästa av alla datorer då. Jag måste ju prata lite grann, för på något sätt så var jag ju inte ensam om det. Här ser ni Janken, det är killen som står där. Han hade en stor affär i Göteborg, Janken Data. Och han hade direktimport från Commodore, för Commodore sålde, för det var ingen agentur, de sålde till den, vem de ville egentligen. Och det andra är Tina Björnstjärna. Hon var störst i Stockholm på att sälja de här. Hon jobbade för Modul. Så vi fick ihop ett gäng och vi fick in honom och fick honom att sluta och göra direktimport, eftersom vi kunde plocka fram professionell programvara. Och det här var inte så konstigt att vi kunde göra det. För vi hade ju egentligen jobbat, eller Datatronic hade ju jobbat med maskiner som bara hade 1, 2, 3 och 4K internminne. Plötsligt hade vi 8K internminne med en interpreterande BASIC. Vi gjorde redovisningsprogram, vi gjorde löneprogram, vi gjorde... Ja, där kom den. Vi gjorde fakturering. Är det jag som... Vi gjorde fakturering, vi gjorde geodesidprogram. De här 50 datorerna som vi fick, pettarna, de var jävligt svårsålda. Vi trodde ju att de här skulle gå som smör. 9995 skulle vi sälja dem för. Och vi sålde väl dem för 9995, men det tog oss i princip de tre sista månaderna då under 1978. Men sen satte det fart. Men då åkte jag över och träffade Jack Tramiel. Jack Tramiel var CEO, eller han var chef på Commodore. Det är han, den ballhead eller babyface kallad också. Han dog för ett par år sedan. Han var chef där. Han i mitten var Irving Gold. Och han till höger där uppe är Chuck Peddle, eller Charles Peddle. Charles Peddle är sannolikt den som gör att alla datorer finns idag. Charles Peddle, han var med och utvecklade 6800. Och sedermera så var han designer också på 6502. 6502, det är egentligen den som blev basen. Den blev ju basen dels i Commodores program, men den var också basen i Apples datorer. Och det var så, de var hemma hos Chuck och fick instruktioner hur de skulle bygga Apple faktiskt. Så han var faktiskt väldigt delaktig i detta. Jack Tramiel, vad är hans... Man måste förstå alla de här människorna som var där ute. Jack Tramiel, han är egentligen en polsk jude. Så han är född där, var i fångenskap, klamrade sig ut till Kanada, gick in i amerikanska armén och lärde sig reparera skrivmaskiner. Och då startade han sedan ett bolag som heter Commodore. Och det var där allting sedermera hände. Irving Gold, han investerade pengar i Jacks bolag. Så han var näst största ägare.
Jacques Perdel, han var ju egentligen radiotekniker från början. Och sedan var han designer, han jobbade för Motorola, han jobbade för MOS Technology. Och han var egentligen huvudägare till MOS Technology, som var ett helt fristående bolag. De levererade 4-bitars chip, eller 4-bitars datorer eller processorer, till Commodore. Men datormarknaden kraschade ungefär vid den här tiden prismässigt. Så Commodore kunde inte betala sina räkningar. Och det slutade helt enkelt med för att, och den största leverantören och fordringsägaren var MOS Technology, MOS. Och det slutade helt enkelt med att han lade ett bud, för han hade en hög aktiekurs, och han lade ett bud på MOS Technology och kunde ta in bolaget. Så det blev därigenom Commodore-ägt, och då kom Jacques Perdel in som chefdesigner hos Commodore. Min första resa till USA blev då 1980. Och då hade vi väl hunnit sälja. Vi hade en omsättning på 7 miljoner första året när vi sålde Petatore. Och vi hade hunnit sälja 500-600 i Sverige. Och det var jäkligt svårövertalat av folk. Men Jack Tramiel, han trodde inte så mycket på detta. Utan han, om ni ser här, så är det kalkylatorer. Så på CES så visade han egentligen kalkylatorer. För han trodde inte på pettarna och den marknaden. Han trodde att det skulle vara en dagslända, vilket det inte var. Ser det, man fick ju alla klart för sig. Han förstod inte heller att man skulle göra produktiv programvara. Och han begrep inte varför vi dels kunde tjäna så mycket pengar som vi gjorde i vårt Datatronic. Han begrep inte heller att vi kunde sälja mer per capita än något annat land. Och vi fick en kanske lite ohelig allians. Det var en fantastisk människa, Jack. Och det ser man lite grann här. Vad de gjorde detta. Man gjorde spelprogram. Och från den här mässan då är det någon var här som har gjort någon typ av dörröppnare eller sannolikt stöldlås eller någonting. Här, detta är en unik bild. Detta är embryot till Vicken. Då hade Jacques satt igång och fortsätta utveckla 6502-an att och bygga in färg så att du kunde ha färg. Han dubblade kapaciteten egentligen på chippet. Det är en av de första vickarna som fanns, och den var ju 16K. Och detta var ju den gamla petten som de visade samtidigt. Den här, det måste jag säga, den var alltså inte ute på utställning, utan det var backdoor som man såg den. Och egentligen var det en jäkla massa, den var virad utav helvete. Bara för att man ska återigen tänka hur det egentligen var. Idag är det ju liksom inga märkvärdigheter alls. När vi sätter oss och fan, kan jag inte koppla upp mig nu? Jag kan koppla upp mig på telefon. Allting är ju så enkelt. Köper jag en tv så kopplar jag upp den. Det här var uppkopplingsalternativet man hade. Det var en telefon, och så skickar man dem med signal när man la ner luren i den.
På bilden är också den första floppydisken. Det var Commodore var en, och det var ju Schack som var drivande på detta. Han utvecklade en dubbelfloppy, dels med två stationer i. Men den hade dubbelt så hög densitet som alla andra floppydiskar. Och det var därför att han normalt så har du, i andra floppydiskar så hade du så här stort mellanrum hela tiden. Men han minskade mellanrummet hela tiden ju längre in du kom på disken. Så den, de hade i början då, innan den var dubbelsidig, så var den på nära 200 km. Vi fortsatte att sälja professionell programvara. Och nu hände någonting. Dels så fick jag ju se den här vicken. Och då fortsatte vi med inom Datatronic att sälja professionella system. Samtidigt så köpte jag upp ett konsumentbolag som heter Handic. Det var ett stort konsumentbolag nere i, i Göteborg. Och det är i och för sig en lång och rolig historia hur jag kom över det. Som var statligt ägt. Och för jag insåg att det behövdes andra källor för att sälja detta. Annat sätt än vad man sålde professionella datorer. Om jag först börjar med att berätta hur, vad grejen var för oss. Vi sålde ett bokföringsprogram, ett löneprogram eller ett faktureringsprogram för 1200 kronor. 1200 kronor. Sedermera höjde vi priset till 1800. Och vi volymbaserade allt detta. För vi, i slutändan tror jag att vi hade sålt 40 eller 50 000 paket. Vi var ju by far den största i Sverige på att sälja den här typen av program. Men det var ändå inte tillräckligt bra, tyckte vi. Och vi lämnade livstidsgaranti på programmet. Så fort det var en bugg så fixade vi den, och då fixade den på allihopa. Men för att du skulle få det här så var du tvingad att betala en administrationsavgift. Och i början så tror jag att den var 12 kronor i månaden. 144 kronor om året. Nu kan ni börja räkna. Vi tjänade pengar så in i bomben på detta. Samtidigt så började vi ju sälja våra vicka. Och det var ju den lilla 16K-vicken som vi började med. Och det var svårt att få allokering hit, och så när vi till slut fick den, ett år försenat mot vad Jack sa. Vad hade vi då för en kampanj? Då sa vi så här, jo, vi ska täcka alla dagstidningar. Idag har vi ju tv-reklam. Det fanns ju inte på den tiden. Utan vi köpte för 5 miljoner reklam. Och det var väldigt, väldigt mycket pengar. Så vi hade, ena dagen hade vi i Aftonbladet, nästa dag hade vi Expressen. Och så varvade vi hela tiden under 3 månader. Och det var inför julförsäljningen. Och allting som vi fick in. Jag tror att vi fick in 3-4 tusen sådana här. De bara gick rakt ut, och svarta marknaden priser, dubbla priser på dem direkt när de kom ut. Och vår annonsering var jätteenkel. Det var streckgubbar. Ja, det var där Vick-20 kom. Jack och jag, vi gillade egentligen inte varandra. Fast han var en jävla buse. Han tyckte att jag var en jävla buse. Men på något sätt så kom vi väldigt, väldigt bra överens i slutändan när det började prata affärer. Så vi
tog över agenturskapet i Norge och i Holland. Samtidigt så blev vi husleverantör för programvara åt Commodore. Nu, vad är det som hade hänt på marknaden? Jo, det var någon annan som hade kommit upp med en professionell programvara. Det var Boston-företag som hade producerat någonting som hette VisiCalc. VisiCalc var den första spreadsheeten. Och den fanns bara på Apple. Och Commodore försökte få dem att konvertera in dem på Commodore-maskiner. Men de kom inte alls överens. Och då ringde Chris Fish och Jack Tramiel upp till mig och sa skulle ni kunna tänka er att göra den på PET och sedermera då på VIC-20. Vilket vi gjorde. Men vi gjorde inte som VisiCalc, för den var bara tvådimensionell. Vi gjorde världens första tredimensionella kalkylatorprogram. Sedermera så gjorde vi om den i IBM-formatet. Och jag var en sån här liten bit från att kalkrisalt Bill hade bytt ut kalkrisalt eller multiplan mot kalkrisalt. Och vi hade då integrerat i detta kalkrisalt, Word Result som var ett up-to-date ordbehandlingsprogram och Base Result som blev ett modernt databasprogram. Och alla kunde prata med alla av de här programmen. Och det här var lite unikt. Vi missade egentligen den stora marknaden, men det är ju ett senare skede som jag ska försöka hålla med. Vi missade den stora marknaden mot 1, 2, 3 med ungefär en månad. Om ni tittar där lite grann, där bakom, det syns lite dåligt, men där står den här datorn. Den har faktiskt följt med sedan dess. Det är ju 37 år sedan. Nej, det är inte 37. Det är 32 år sedan blir det. Det här var... Vi hade ett bolag här i Sverige där jag var äldst. Förutom mina två partners, Torsten Frey och Stig Lundqvist. De var 10 respektive 20 år äldre än mig. Men sen hade vi egentligen ingen som var över 25 år. Här kan vi snacka om hacker. Killarna, alltså, och när vi så här såg en arbetsdag ut. De fick komma i princip när de ville. Om de kom 10 eller om de kom klockan 11 spelar ingen roll. Och vissa kom klockan 8. Sen jobbade de, det lyste i våra kontorsrum till 10, 11, 12 på kvällen. Men vi hade alltid en break klockan 5. För klockan 5 då skulle alla gå in och paketera Calc Result eller Word Result. För de plastade vi. Och då bildade vi kedja. Och då kunde vi klara av att plasta i tusental paket på en timme. Det här var... Men det är ju sånt man aldrig skulle få folk till idag. Men det var en fantastisk tid. Nu ska vi se om... Jag plockade det här också från en av dem. Här ser ni, jag fick ju... Den här idag. Här var all vår programvara. Och det är... vi fick... CD-media, och vilket kommer här då. Där var den. Vi fick Sveriges exportpris. Vi var by far den största programutvecklaren. Och många av de här killarna som var med under de här åren,
Jag var ju på Datatronica, ägde, vi börsintroducerade 1983-84. 84 så börsintroducerade vi det genom att vi köpte Victor Technologies. Men det, jag ska berätta lite grann om det också, för det är samma människor som dyker upp. Och vi hade enorma vinster. Vi hade alltså bruttomarginaler på våra programvaran på 80%. Och många av de killarna som var med då är ju egentligen fäder till några av de stora spelutvecklarna idag. Och som finns i detta. Och som har fört fram Sverige till en bra position. För det här var ett nytänkande. Den killen som står där, det var han som var chef för det. Han heter Per Skedung. Ja, det står det där också. Och vi kallade det Handic Software, för vi sålde främst kassettbunderna. Programvaror. Det här är det, den är faktiskt guld. För då hade vi sålt 10 000. Jag tror att vi slutar någonstans på 100 000 eller någonting runt om i världen. Vi höll alltså på med Commodore från slutet 1978, 79, då omsatte vi 100 miljoner eller 7 miljoner, 80. Då tror jag vi omsatte 70 miljoner och 82 tror jag att vi omsatte en kvarts miljard. Och det var enormt mycket. Och då hade vi köpt Handic och fått den distributionskällan. Jag måste berätta en liten historia. Första gången jag åkte till USA, då var det en kille som hette Jaje. Han med skuggaccessen, jag ska berätta om det också. Jaje och jag tog med våra fruar för vi skulle åka på CES. Och då flög vi först och tog en vecka semester i Mexiko. Så flög vi till CES. Alltså Las Vegas. Och var där några dagar. Jag pratade med Jack för mig. Jag fick ju titta på de här. Det här jag tog visa bilderna på. Och sen skulle vi då flyga upp till San Francisco. Bara för att vi skulle vara i San Francisco. Det var. Och sedan var meningen att vi skulle söka Commodore. Men vad fan låg Commodore någonstans? Vi satte oss på vägen, den här vackra vägen ut efter kusten ner mot Los Angeles. För jag hade fått för mig att de låg nere i Los Angeles. När vi kom till Los Angeles, då frågade vi, ja, var ligger det här någonstans? Och då fick jag, men då får ni ju åka upp till San Francisco. Ja, det är en sån där. Så jag besökte, första gången i USA besökte alla fabriken. Jaje var väldigt speciell. Jan-Ivar Langås, vi heter han. Han var en gammal kompis till mig. Och när jag hade köpt Datatronic, han gick på Hermods tillsammans med mig. Så sa jag, och han var arbetslös, det var ganska hårda tider då, så sa jag, men du kan få komma in och städa och vara lite allt i allo. Och när Petten sen kom, vi hade ju riktiga tekniker, men när Petten sedan kom, då hjälpte han ju till på lagret och så fick han ju tillbaka sådana här. Och det var ju ganska enkelt. Det var RAM-minnena som man hade. Det var väl på 1,5K skulle jag tro, eller någonting. För det satt 16 stycken på en rad.
Så då kunde du bara lyfta upp dem och byta ut mot den som du visste var hel, och så kunde du se vilken som hade gått sönder. Så han blev ju tekniker. Det var ju liksom no-brainer att göra detta. Det lärde han sig då. Och så var han jävligt bra och kunde. Så när någon kom in med något odefinierat fel, så sa han, ja, det här är svårt. Och så stod de och pratade om det, och han förstod ju inte ett smack, för han hade ingen teknisk utbildning. Och han var ju, ja. Du, jag tror att det är skuggaccess i detta. Vi får ta och försöka och köra igenom, byta moderkort eller någonting. Sen tog han in datorn och så naturligtvis bytte han då chippen på detta sättet och lagade den. Det var skuggaccess. Han blev kallad skuggaccess. Jag delar ju ut mitt ägande i Datatronic. Så han fick... jag tror han hade 10% i det. Han blev riktigt rik på sina skuggaccesser. Jag ska berätta lite grann om vad jag gjorde sen, direkt efter detta. Chuck Padel och Chris Fish, det var han som var egentligen CFO, eller ja, vad är det man säger? Bokhållaren på Commodore. Överste bokhållaren, och så var det ju Chris Fish, så var det Chuck Padel som var CTO, eller den tekniska ansvariga på Commodore. De fick pejl på att nu hade man utvecklat en 16-bitars chip. Nu kan ni räkna 16 gånger 16 och så ser ni, oj, nu blir det ordentliga adresseringsmöjligheter. De slutade på Commodore. Och det här gjorde de väl 82 eller någonting i den vägen, och startade ett bolag som heter Sirius Computer uppe i Scotch Valley. Och de tog fram världens första 16-bitars dator. Sen så fick de in... alla kalkylatorbolag gick ju på knäna. Det fanns två stora kalkylatorbolag i världen. Facit som var svenskt och Victor som var amerikanskt. Och de delade egentligen världsmarknaden. Victor stoppade in pengar i Sirius, och sedermera så döpte man då om Sirius till Victor Technologies. Och Chuck fick 75 miljoner dollar att leka med. Och han lekte med dem. Han brände iväg alla pengar. Och det var 75 miljoner dollar då. Det här pratar vi om då mitten 70-talet, eller knappt, inte ens mitten 70-talet. 80-talet. Det kanske är motsvarande 200 miljoner dollar. Han brände alla pengar på 9 månader. Så bolaget filade för Chapter 11. Jag hade ju träffat Bill Gates redan, för vi hade ju förhandlat om dels Basic-interpretatorn, för att vi ville komma åt vissa bitar i den. Men jag hade också förhandlat några andra sidoprogram med honom. Och det var när han var en liten kille. Vi var större än honom, mycket större än honom då. Och det har ni har säkert sett den här filmen om honom. Den stämmer inte riktigt. För vad det var som hände var att IBM hade bestämt sig för att köpa ett annat operativsystem. Men de behandlade IBM som alla västkustmänniskor. IBM-folket, de kom i slips, mörka kostymer och vit skjorta. Och när de kom och så sa de, we would like to see the president. Han är inte available. Kan vi se director of sales? Han är inte available. Yes, but we are IBM.
You can talk to a sales account man. De skulle bara snacka om vanlig säljare. Och de blev förbannade. Och när de körde upp då, mot San Francisco, så sa de: fan, det måste finnas någon annan som håller på med sånt. Och så här: ja du, fan, jag har ju sett det här Microsoft så många gånger. Och det stod ju alltid copyright Microsoft i alla de här basic-interpretatorerna. Och de här killarna var inga tekniker, de visste ju inte att det var en basic-interpretator. Så de ringde ner till Boca Raton och de fick reda på telefonnumret. De ringde dit och sa: kan vi komma upp? Och så istället för att flyga tillbaka till östkusten så flög de upp till Seattle. Landade i Seattle, vandrade in på kontoret och frågade: har ni ett operativsystem till de här nya 16-bitars? Intels nya 16-bitars. Och då sa de: ja, det har vi. Fast de hade ju ingenting, men de kände till en kille eller en grupp som hade utvecklat eller höll på att utveckla ett operativsystem. Så då gick de ner och gav honom $50,000. Han fick $50,000 och de fick då optionen på att köpa ut det för ytterligare $200,000. Sen så tog de upp killarna, de demade för IBM-folket och då skrev de ju avtal med IBM. Deras problem nu, det var två saker. Det ena var ju att Bills pappa var advokat, han var, så de skrev ett fantastiskt avtal med IBM. Normalt köpte IBM ut programvaran. Det gjorde de inte i detta fallet. Nummer två, de hade inte stålar. De behövde ju de här $200,000 plus lite grann till. Då ringde Bill upp Chuck Peddle. Och Chuck Peddle i sin tur, han hade ju redan köpt det andra operativsystemet, så det var ju klart att rullas ut med det. Jag försöker komma på vad det hette. Va? CPM, ja, helt riktigt. Helt riktigt, och det låg där i den stan, de hade sitt kontor där, de hade det där stora akvariet. Ja, skitsamma. CPM. Men vad som helst, då berättade jag, men jag är redan klar, jag ska ju redan ut. Ja, men du vet inte vem jag har som kund som har skrivit på. Och då talade han om att de hade IBM. Då skrev Victor, så han ska berätta några minuter, det andra avtalet. Men med ett pris som var 30% för, under vem som helst, inklusive IBM, för all future. Och sen, men sen fördärvar ju ändå Schacht igenom och bränna alla pengar. Det här är en produkt som vi utvecklade i Datatronic. Det är vi köpte ett bolag som höll på med PDA, alltså motsvarande våra telefoner idag, för datainsamling. Och vi la faktiskt dosen på den, MS-dos på den. Victor, Chuck och Chris som har startat detta, de gick ju bust då. Då frågade Chuck mig: fan, jag vet ju att du har hållit på att reorganiserat olika bolag. Ja. Tycker du, ska du verkligen inte reorganisera Victor? Och vi åkte över och förhandlade fram och tillbaka. Och det slutade med att vi köpte Victor, 90% av Victor, till Datatronic. Och det här var ju, det var ett jättebolag. Det var ju, som mest hade de 32 olika hus i Skottsverige. Och det var, men de hade ju då världens första 16-bitars. Och då precis i det här ögonblicket hade ju också IBM släppt sin. Och IBM bildade ju tyvärr då en industristandard. De hade sämre upplösning på skärmarna, de hade sämre, allting var sämre på den. Men det var egentligen återigen Chuck och Chris.
Jacques Perdel CD-mera var med och utvecklade den första löstagbara hårddisken tillsammans med oss. Det var värdet för att du kunde bara dra ut den. Jacques Perdel lever fortfarande. Jag tror han är 78 år. Och han håller på att utveckla fortfarande. Frågar man mig så tror jag att vi pratar mycket om Steve Jobs, vi pratar mycket om Bill Gates och så. Men den som verkligen fick fart på industrin, det är Jacques Perdel när han designade 6502. Ja, ni får gärna fråga mig om... Jag kan berätta, jag kan stå här i princip i 8 timmar och prata om det här tiden. Men jag lovade, eller jag sa att det ska ta en timme eller någonting. Och jag tror jag pratar bortom till en timme nu, va? Det kan vi se. Ja, ni har 15 minuter på er att ställa frågor om det. Ja. Sommaren 83 så blev det ett priskrig som Datatronic startade. Det var ju Commodore som sänkte priserna i USA och ni hakar på och sänkte. Jag vet, de skrev om det i tidningarna. Det var rätt så hårda stämningar. Kände du utav det? Många skrev Commodore kommer gå i konkurs 83 då. Ulf Beckman på Sinclair, han tyckte att det var tufft. Och många av de här mindre företagen som sänkte Commodore 64 med 2000 kronor på ett bräde och VIC 20 med kanske 1500. Upplevde du som satt som vd för Datatronic att de andra branschen tyckte extra illa om er för ni pressar priserna istället för att försöka, för de skrev, bättre att satsa på mera program och mera det och det för pengarna än att sänka priset? De andra utvecklar ju inte så mycket program. Commodore var ju de som utvecklade program för de hade massmarknaden. Men det var som Jack Tramé trodde aldrig på den professionella marknaden. Han trodde egentligen inte på en stabil utveckling. Han trodde på massmarknad. De här C64 och VIC 20, de såldes på Kmart. De såldes på Walmart. Man sålde dem alltså i de här riktiga billighetsbutikerna. Och det var därför han ville ha volym på det. Och han ville vinna på volym. Vi upplevde aldrig något hårt. Man ska också ha klart för sig att när jag var på Hannovermässan 1978, då var det 3 datorer. Året efter när jag var på Hannovermässan så var det 500 datorer, 500 olika märken. Och de flesta av de här märkena, de kunde inte få ordentliga kvantiteter. För det här är lite grann en number game, allting detta. Så egentligen så var det var inte, nej, det var bara allting. Så, ja. Nu var det bättre, va? Allting pekade bara rakt upp och återför oss. Ja. Nej, det var inte med. För alltså vad som skedde var ju... Nu ska jag se. Ja. Vi var ju med på 64. Men sen köpte vi ju Victor. Och Victor var ju en direkt konkurrent i det övre segmentet mot Commodore. Och vi trappade av utvecklingen på softvaran mot Commodore. Och Jack blev sur på mig. Och det hade vi ju i beräkningen. Vi tog ju Victor till det tredje största dataföretaget i världen. Så, och Commodore gick ju, och han siktade ju återigen bara på konsumentmarknaden. Nu tittar Amiga, det är egentligen en konsumentdator. Den har inte de här professionella bitarna i sig. Jag sa inte att han hade fel i filosofin, men han var he was a cheap salesman. på det sättet.
Han var duktig. Han var jätteduktig. Men jag tror att han valde fel strategi. Eller han förstod inte egentligen det professionella suget. Så vi, Amigan var vi aldrig med på. Vi hade C64 var den sista. För Commodore. Någon mer fråga? Ja. Ja, jag ska berätta en liten anekdot. Det här tycker jag är enormt roligt. Eller det var enormt. Det är dagen för aprilskämt. Och våran kassör, eller våran ekonomikille, Ove, kommer ner med telex. Och så står det så, för vi är, bakgrunden är ju att vi sålde de här med trafo hela tiden. Och sedan så fick vi dem i 220, men de i sin tur, de var inte SEMCO-märkta, de var inte S-märkta. Och vi låg ju på som fan på Commodore och sa du, vi behöver dem S-märkta. Och till slut så fick vi en liten dipp i våran försäljning, och vi hade ju då gick vi tillbaka till dem och sa nu har SEMCO stoppat oss, så ni kan inte leverera mer till oss. Och så kom ju då han 14 dagar senare eller någonting ner till oss. Eller ner till mig på mitt rum och så säger han, titta här på detta. Och så står det någonting i den här vägen att we have spoken with the SEMCO in Sweden and they don't know anything about stopping our, the PET computers. Alltså de sa i princip att det där är ju bluff och båg, och de hade synat det då. Titta på det, fan. De skulle ju ringa mig ändå, tänkte jag. Jag tror inte på det. Så tittade jag på honom. Du, ni kör med mig där uppe. Och så började han ju galva. Ja, vi kör med det. Ja. På den tiden hade jag en växel där man såg alla knapparna. Nu ska jag köra tillbaka till Stickan och Totte. Och du säger ingenting än. Så jag ringer upp. Jo, jag sa, spring upp. Och säger till dem att jag sitter och pratar med Commodore nu och ber om ursäkt. Jag spärrar en linje och så börjar jag prata engelska. Så I'm sorry, I understand that I fucked you up, etc. etc. Och så går ju högtalaren går på i högtalartelefonen. Så då hör ju de det där uppe. Och jag sitter och säger ber om förlåtelse och då hör jag bom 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 någon som springer, det var Torsten, när han springer i träskor i korridoren ovanför, kommer in på mitt rum och säger stopp, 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 prata inte med dem, lägg på. Det är faktiskt ett av de roliga minnena. Ett väldigt tråkigt minne. Egentligen det tråkigaste minnen från denna tiden, och det är egentligen det är när jag sålde min kontrollpost i Datatronic. Jag fick enormt mycket pengar. Jag gick den mässan jag gick på direkt efter. Då fick jag gå undan och gråta. Det var mitt barn detta. Jag blir ledsen fortfarande. Jag tänker, vi hade så jävla roligt. Vi var på väg att köpa, Jack och jag var på väg att köpa Lux. Vi stod och åt korv nere i Norrköping tillsammans. Vi flög ner med hans privatjet och vi hade många roliga stunder. Och jag hade många roliga stunder sen med Viktor också. Det var... Ja, någon mer fråga?
Vänta, kom och... Vad sa du? Vet inte. VOS YouTube. Nej. Det är MOS, de utvecklar, chipperna utvecklas inte här. Nej, utan de utvecklas på MOS Technology i, vad fan är det heter? Ja, det är på östkusten. Va? Ingen mer? Okej, då tackar jag för mig.